Välkomna till ett nytt avsnitt av Hemstickat podcast. Jag heter Anneli. Och jag är Marie. Välkomna till den svenska sommaren. Det är perfekt väder ju. Ja, det är jättebra. Inspelningsväder och stickväder och så. Det är helt ljuvligt här. Lite blåsigt, men det hör nog inte ni. Och... Nej, nu ska ni inte höra någonting. För nu har jag kommit ihåg att sätta på den där muffen. Just det. Men det är ganska skönt också, för då kan man få lite gjort när det inte är så här supervarmt. Det tråkiga är att det regnar lite då och då. Mm. Det håller jag med om just. Ja, men ni ska vara välkomna i alla fall. Jag hoppas att det är många som har semester och lite ledig tid så att ni kan njuta av något trevligt. Mm. Till exempel oss. Med stickning i händerna. Ja, eller något. Eller något. Mm-hmm. Ja, vad har hänt sen sist då? Har du fått något färdigt eller? Ja, det har jag väl. Jag har ju den här på mig. Mm. Den hade jag inte på mig förra gången. Nej. Då var det en annan likadan fast grön. Det här är ju då min Dinglidell nummer 3. Som är stickad i Linnea ifrån Ullcentrum. Som är 4 tunna trådar som sitter ihop då, 3 lin och 1 bomull. Och väldigt skönt material när det är stickat. Det är liksom tunnare än de här tunna line och arets och de här som vi brukar hålla på med Cecilia. Så att det känns smidigare. Och sen är det inte lika tungt som ett lingarn som är liksom heltvinnat. Ja, det här är ju också lite tunn, jag tror det är 260 meter där det på 100 gram. Det sitter något lurv på läppen. Och så. Ja, den här gjorde jag lite längre och ställde ut den lite grann ner till. Gjorde inte lika långa ärmar. Sen är jag så där super irriterad på, för jag tycker det blir jättekonstiga fula bubblor här. Jag har ju inte använt den här så mycket. Jag har haft den på mig en gång. Och förhoppningsvis så kanske den sätter sig lite bättre runt min kropp när jag har haft den ett tag. Men skillnaden som ju kanske är det som gör det att det blev liksom vidare här runt armarna är att jag hade på den förra lagt upp 11 maske för lite under armen. Tagit av för lite. Alltså, det ska vara 11 och så ska man sätta markör och sen ska det vara 11 när man lägger upp när man håller på och delar av. Men jag hade bara sett den där 11 och tyckte väl att det räckte, och det gör det faktiskt. Okay. Nu är ju inte lingarnet lika flexibelt som det som är i merino och ull och sådär, men det kan vara det som är att det blev liksom lite påsigt här. Det hade väl suttit med, ja. Eller också har jag ökat för mycket. Någonting är det som stör mig lite grann. Den sitter ju bra, detsamma söm bak till inte, den pösar lite grann kanske. Ja, men inte så mycket. Och som sagt, jag får väl sträcka på mig och dra bak axlarna. Och... Du får ha en sån här som man kan ha när man rider ibland. En sån här just det. Hållningsgrej. Ja, som man sätter bakom ryggen och hakar armarna på sig. Livsfarligt. Inte sitta och funka ihop. Ja, men annars är det jättenöjd. För jag gillar ju den här. Den går ju upp i nacken. Och den har ju ett reda. Och det kan man ju styra lite. När man stickar ribben här. Om man drar ihop den lite. För jag har sett många ha en väldigt djupt V. Och det ska det inte vara. Men det kan ju vara så att man plockar upp lite för många. När man ska sticka ribben sen. Ribben på den här är inte så
bred, den är 2,5 tror jag, och det ska det nog vara, men på de andra jag har jag gjort dem bredare. Mm. Men den här blev så här. Mm. Ja, fint. Fint. Sen har jag ett linne under idag. Jag trodde att det skulle vara svalare än vad det faktiskt var här ute hos dig. Det är aldrig kallt hos men, mig. Nej, men vi ska ju vidare sen. Jag tänkte att det kan ju bli kallt innan jag kommer hem. Mm. Så det har jag färdigt som mitt första snyggt projekt. Ja, jättefint. Och du har ju också. Ja, jag sitter här och bara lyser. Ja. Ja, neon. Det här är Ankers sommarblusa. Appetitnitt som jag håller på med. Stickat parallellt med min kollega Johanna. Som också tror jag är nästan klar med sin. Vi ska avlägga en rapport här tror jag. Så jag får höra hur det går. Men den här är då stickad i det som du nämnde nyss lite tjockare linblandningsgarn, Arezzo. Den gamla Arezzo. Jag tror att innehållet är lite förändrat. Ja, det är mera lin i det nya i än det nya. I det gamla. Mm. Mm. Mindre bomull. Ja. Ja, den här är... Ja, den blir som du säger lite... Det blir ganska mycket fall i den. Mm. Den blir ganska tung. När jag hade stickat klart den, fast jag hade mätt hur lång bålen skulle som jag ville ha den, så tyckte jag när jag hade stickat klart den att oj vad kort den blev. Men sen har jag tvättat den och blockat den och så nu har jag haft den på mig och den växer ju liksom. Så att det töjer sig. Så nu har jag stickat den ganska glest också. Mm. Jag har faktiskt inte mätt stickfastheten för jag har stickat så många ankers. Så att jag vet att om man stickar man i det här garnet så töjer de sig i det här resårstickade oket och så. Och garnet. Så att det brukar bli bra. Men det där är ju ändå svalt fast det är liksom lite tjockare så är det ju ett skönt sommartoppsgarn. Absolut. Faktiskt. Både Arezzo och Arezzolin och Svarta Fåret Cecilia, Sannäsline. Vad är det mer jag tänker på? Bell. Bell, Dropsbell. Ja, det är tre fyra då, som är ungefär samma. Så, nej men jag är jättenöjd. Jag gjorde 3/4 långa ärmar för det trivs jag bäst med. Det kan ju vara skönt att ha. Ja, när jag tycker att det... Ja, det ger liksom en... Ja, det räcker för mig att ha handleden fri. Det gäller för övrigt på byxor också. Om man bara viker upp byxbenen lite så brukar det räcka ganska långt om man bara får lite luft. Mm. Så får man tillräckligt med värme och så. Mm. Så ja, jag är jättenöjd. Nice. Jag fick garn kvar till och med. Jag trodde jag skulle göra av med allting, men... Mm. Och gör lite disktrasor eller någonting. Liten sjal. En liten sjal, ja. En liten sjal. Liten sån där halsduk en liten scarf. Ja. Och ha runt i om det börjar blåsa för mycket. Mm. Jättefin, härlig färg. Ja, jag tycker, du har ju tjatat om att den här kommer passa jättebra när man har fått lite färg på huden. Och jag har faktiskt blivit lite brun nu. Mm. Så att, det känns faktiskt så jättefräscht då. Jag har den här nu. Det är perfekt. Jag tror inte jag kommer kunna ha den i februari. Men nu är den bra. Ja. Men du har några andra du kan ha i februari. Ja, jag har några andra. Lite varmare också. Ha! Ja. Månadens färdiga socka. Här är, jag kör vidare brunt tema. Lite, inte världens roligaste kanske. Men det blir jättefint när den är dags. Vad skönt det där känns, materialet här. Ja, det här beige som jag tycker är en ganska fin beige, lite melera, det är det här billiga Qualitas strumpgarnet som Campes har bland annat. Ja. Som ju är ull och nylon då, men det är inte merino utan det är ull. Och jag har haft det här köttet av det flera omgångar, för jag har haft det faktiskt att färga på också. På just den här beige färgen. Mm, ja, det blir något som fint. Blir jättefint. Men nu så randar jag. Det här är ju min. Som heter. Striped Vanilla Sock heter ju den här. Som är den här 5-2 randningen. Och då är det Limmos sockgarn. Ett litet rymdskrot. Eller litet rymdskrot. Nämen. Heter det. Litet rymdskrot. Ja. Vilket bra namn, det är ju lite så här grått och blått. Ja, men det blev ganska rolig mönstring utav den här randningen. För det var ju också anledningen att jag tog just den här beige var ju att det är ju exakt samma som nyans som är i det här färgade garnet. Plus att det också är 420 meter i Limmos.
Och det här ligger på 416 tror jag det blir så. Mm. Mm. Ja, det syns att det är lite tunnare. Ja. Och det blir väldigt gosigt. Ja, sådär. Material. Ja, men det känns som att det är lite, det är robust. Robust ja, garn. Men ändå tunt. Ja. Och det är exakt. Ju ett fingering garn, så det är ju, ja. Det är ju liksom, ska ju vara tunt. Men ja, det finns ju nivåer där också. Mm. De har tagit tid de här, och den här också tog ju jättelång tid tyckte jag, den tog en månad. Men jag har inte varit så där superduper pepp på det. Det var ganska varmt ett tag innan det blev så här regn, ja, regn och blåst. Så då var inte jag så pepp på att sticka faktiskt. Nej. När det var nästan, ja det var inte så varmt. Det räcker med att det blir 25 grader så tycker jag att det är väldigt varmt. Nej, men det är väl så på sommaren lite grann. Det här handlar mer om att spinna tycker jag också. Det är som att det är mer sommarvänligt på något sätt. Och sen vill man ju ha något ändå i farten. Ja, det måste man ha. Ja. Har du något sockaktigt? Nej, jag har faktiskt inget sockaktigt idag. Vad ovanligt. Ja. Däremot har jag ett gigantiskt, så långt ifrån sockat. Om det blir kallt så vet vi vad vi kan göra. Ja, jag vet inte hur vi ska kunna visa den här, men nu är ju den här filten klar i alla fall. Får av Hooked on Sunshine. Japp. Det är väl bra om man visar så man ser borden och åtminstone halva. Det andra har vi ju visat så många gånger, men de sista borden har vi ju inte sett förut. Ja. Ah, vad kul. Ja. Om vi sänker den lite så kommer det, för nu tror jag kameran bländar ut här. Så, nu ser man det gröna. Ja, jag är jättenöjd. Men som ni ser så har jag inte fått upp den på väggen än. Och det beror ju på att jag är lite tveksam på hur jag ska göra nu då. Hur jag ska fästa upp den, för den väger väldigt mycket. Jag har inte vägt den, men den väger ju liksom. Det känns när man lyfter upp den så märker man hur den bara tynger ner. Mm. Så att jag måste fästa den, tänker jag, i så många ändar som det är möjligt. Så att jag är lite inne på om jag ska göra en sån här happsträcknings ram som man har på Shetland där man ska blocka sina spetssjalar. Alltså bara en ram av träribbor och sen så tänker jag att man får trä igenom varje sån här snäckform. Mm. Ett snöre eller något slags stabilt. Så att den liksom, och så snor den runt de här. Det svåraste är ju kanske att spänna den, för du måste ju spänna den från början också, för annars kommer den ju bli som en lite hängmatta i den där ramen av sin tyngd, eftersom det här är ju inte en elastisk garn, det är ju bomullsgarn. Så oavsett så kommer den ju att sträcka. Ja, den behöver ju först sträckas ut åt alla håll så att den fortfarande är kvadratisk. Då. Jo, jag tänker att det kan jag ju då använda samma ram till, eller alternativt att jag spänner upp den och sen när jag ser hur den börjar sacka att jag vidgar den ramen då. Så, för jag tänker att man skulle kunna, man gör inte den fast utan man kan liksom, man kan linda kanske. Ja, så man kan spänna och sen får den ligga och torka först innan man hänger upp den. Liksom. Ja, det måste jag. Jag har faktiskt inte tvättat den. Jag vet inte riktigt hur jag ska tvätta den om jag ska vara ärlig. Nej, men det ska väl gå, herregud, av en tvättas virkade överkast i massor med år, tänker jag säga. Ja. Så men med vilken metod? Ja, i tvättmaskinen förstås. Nej, tror du man första? Ja, men det är väl klart. Det är ju bomullsgarn. Ja. Vet du hur många timmar jag har hållit på? Ja, men och krymper det så krymper det. Men då behöver ju det göra det för att det ska spännas upp sen igen. Mm. Jag tvättade faktiskt en icke-supervårds ulltröja igår i tvättmaskinen, så att jag ska inte säga. Min tvättmaskin är nog ganska bra. Den förstör liksom inte. Nej, men tvättade bomulls. Ja, virkade gardiner och dukar. Det har ju hänt, har man ju gjort i alla tider, tänker jag säga, de sista 40-50 åren i alla fall. Mm. Jag har ju ingen å och ställa mig och byka i, så att. Nej, hur ska man orka det då? Då kommer jag nog att sträcka ut den. Om den inte sträcks innan det så sträcks den nog.
Ja, just det. Ja, men i alla fall. Även om den inte skulle komma upp på väggen så... Ja, men den är rätt gosig. Ja. För det är skönt. Lite silkigt är ju garnet sådär. Väldigt skönt. Ja. Så här sommartid att ha på sig faktiskt. Vi kanske kan ha den här ute och sitta. Ullkläd har ju sin charm när det är kallt och lite snålt. Men det här är inte något fel det heller att ha på sig. Nej, så att jag skulle ju kunna ha den bara som en filt här ute. För det behövs också faktiskt. Men då ser man det ju inte. Det är ju, det är ju jättefint när vi har den där stora ytan och kunna exponera den på. Exakt, ja, det vore ju väldigt kul. Jag har ju en dröm om att vi ska sitta där då framför den filten. Självklart. Självklart vi ska. Absolut. Ja, vi får se. Men det var väl bra. I alla fall ett riktigt, riktigt skönt att ha den klar. Ja, det är klart. Jag rejsade här. Det måste ju vara toppen och känna mocka av den. Det var liksom... Som jag hängt. När startade det? Var det 2 år sedan? Nej, det var förra året. Men det var det förra året? Ja, i april. Ja, då så. Så att jag ska inte säga. Men det tog sin lilla... Fast det kändes nästan som att det gick fortare på slutet. Ja. Än vad det gjorde i början här. För här i början när varven så korta kan man ju tycka är bra då. Men då var det liksom nya varv hela tiden, så man lärde sig aldrig någonting. Så ju längre varven blev, desto behagligare blev det ju att jobba på. Man fick göra fler repetitioner och fastnade i... Precis, det var det liksom lite roligare då. Känns ju lite bakvänt, men det var så. Ja, men det får vi i fortsättning följer. Ska jag ta riva av det andra long term whippet? Men har du inte visat den en gång? Eller var såg den ut på ett annat sätt då? Du, den här blev klar igår. Jaha, men nu, vad har vi sett förut då? Jag har bara sett delarna. Nu har den en kudde i sig. Nu har den en kudde i sig. Jag sydde nämligen ett kuddfodral för att jag har letat i 2 år efter en kudde som passar. Det finns inte i rätt mått. Så att jag har varit tvungen att sy mig. Det var ju inte så svårt. Ett kuddfodral. Mm. Och så har jag stoppat med gamla kläder. Jag har tagit lite barnens gamla trasiga kläder. Jag har samlat ett tag och så har jag klippt. Rivit lakansremsor och så. Så den här väger ganska mycket. Ja, men det kan vara skönt. Ja. Och så har jag... Man har den liksom ute på trädäcket här. Jag tänker att man kan ha den och sitta på. Liksom, lite oöm. Som en sittpuff. Mm. Ja, mer än, hellre en sittpuff än en kudde. Så också den här startade ju jag för 3 år sedan. Eller det var då Svarta Fåret hade sin pixelvirkalång. Just. Jag trodde att det var inte var 3 år sedan, men det är faktiskt 3 år sedan. Ja. Och min ligger i delar hemma. Saknas några, men inte alls många kan jag säga. Nej. Så att det kanske... Men gjorde du den kudden som var? Nej, jag gjorde en egen. Ja, det gjorde du. Mm. Ja, men den vill vi se. Det är kanske det som ska fram nu då, när det inte så där kliar i fingrarna efter ulltröjor. Ja, precis. Det är inte så tokigt med bomull. Nej. Bomull, bambu och lin på sommaren. Men ja, precis. Otroligt nöjd att den här kudden nu äntligen blev klar. Jag tänkte ju först, det var ju en kudde vi skulle göra i den här virkalången, men... Jag var ju inte så sugen på det här, så jag tänkte att jag skulle göra en väska av det här. Så att jag gjorde ju faktiskt en väska. Jag hade virkat stora blomvirkade rutor med någon cirkelform i, som jag senare gjorde en väska av. En annan mindre väska. Just det. De hade jag liksom satt som sidor på den här. Men det blev ju... Alltså, ja, det blev väldigt stor väska. Stor och konstig form och... Alldeles för tung liksom. Mm. Man kan inte bära runt på en sån tung väska. Nej, vad ska man då ha i? Ska man lägga i badlocken? Ull! Ja, möjligen ull va? Så jag tog ju bort de rutorna och gjorde en liten handväska då. Den var jättebra, jättefin. Men så har de här sidorna då blivit liggande. Och så jag tänkte att då får jag göra en kudde. Så har jag då inte hittat en kudde i rätt mått. Så fick jag göra den själv. Det var inte så svårt när jag väl satte mig ner och gjorde det. Tog ju 5 minuter inte ens så att nu är den klar. Och jag vet inte riktigt vad det här är för mönster. Det var ju bara något jag hittade på för att jag var så kär i alla färger. Det är Svarta Fårets Tilda och Tilda Cotton Eco tror jag de heter. Just det. En blandning. Jättemånga fina färger. Så jag vill i vanlig ordning ha så många färger som möjligt. Så det blev den här. Ja,
på baksidan. Ja. Ja. Nice. Väldigt nice. Kan vi lägga den här på golvet här så kan katten ligga på den. Mm. Han hoppade ner på, la sig på bräden när han låg på en av fällarna här förut och höll på tussa och trampa, men det var nog lite för varmt. Ja, lite. Den är ju så ullig den där fällen så han försvinner liksom ner i den. Den är jättegosig. Ja. Ja. Nice! Ja. Ja, men ska vi gå vidare på vad vi... Jag har ju ett färg. Ja, du har till. Ja, men vi har ju lite till. Ja. Just det. Ja, det här är den då, så har jag dem. Just det, den där ja. Den här, också ett jobbprojekt som jag har stickat parallellt med två kollegor, Johanna som jag nämnde förut och Carolina. Det här är en luva med tillhörande halsduk, så ser jag. Får på med den kanske. Så eller sitter luvan fast i halsduken så här. Den går nog att ha på sig. Det här blir ju kanonmysigt. Ja, super mysigt. Och så mjukt då. Ja. Ja. Jag vet inte riktigt hur man ska bära den, men det reder sig säkert. Jag tänker att den kunde ju vara rätt skön att ha hängande på jobbet. På stolen liksom. Och så bara ha den hängande så här. Mm. Man kanske inte bör ha luvan på sig inne. Det är så tomteverkstad. Men om man går ut och ska handla något kanske man kan dra på sig. För den värmer rätt så gott i nacken när luvan ligger här. Så det är inte skönt. Garnet är... Oj. Var det Sandnes kos? Ja, det är... Jag får skriva här, jag är inte helt hundra men jag tror det. Och mönstret till den här hittade vi i en... Land, tidningen Land. Något nummer förra året. Och Land är lite kul, det finns ju alltid stickmönster med i varje tidning. Det är oftast, eller ofta är ju barnkläder och sådär. Men ibland har de fina koftor och vantar. Men är det ifrån något företag, utav de här större garnföretagen då? Ja, det brukar det väl vara. Det är väl sånt som egentligen är gratis. Går och kanske hitta någon annanstans också, men det är kul att det finns med i alla fall. Just. Man kanske inte skulle ha hittat det annars. Så den är väl lite kul. Mm. Väldigt lätt, väger ju nästan ingenting. Ja. Fint. Mm. Jaha, men då går vi väl på stickpoddstafetten då. Ja. Och rutorna från juni. Ska vi se. Yes. Jag har en också som är vit. Min är... Jag la till några extra masker mellan de här bladen. Mm. Och så har jag gjort mossstickning på min. Ja, i kanten. Och så har jag inte så många ute i kanten heller. För vill jag att det, eller jag behövde inte. För den storleken blev så bra i alla fall. Mm. Faktiskt. Så det är väl lite mysigt. Och du gjorde ju som en ram runt om. Ja. Ja. Jag minns inte riktigt om jag la till fler maskor i kanten tror jag. Mm. Och stickade räta varv upp till och ner till. Jag tror att det kanske inte var med i mönstret. Så här ser min gråa ut också. Jag gjorde det jag gjort på. Mm. Fint. Det här var, det blev en väldigt fin ruta. Ja. Den var inte så lätt att sticka, får jag säga. Jag tappar ju liksom bort mig hela tiden. Jaha. När man ska sticka fram och tillbaka med avia och räta, du vet. Ja, det var precis innan jag skulle gå på semester. Och jag hade en stressfylld grej som jag skulle göra sista veckan. Och jag kunde bara inte koncentrera mig på den här. Jag var helt väck i huvudet, så jag fick repa upp och repa upp. När man hade kommit upp några varv, då lärde man sig liksom principen och kom ihåg det lite grann. Just. Så att andra halvan av den gick ju bra. Ja. Men jag fick faktiskt repa upp några gånger. Men nej, jag tyckte varv. Det gick bra. Nej. Annars brukar jag alltid kryssa för när jag har gjort mönstervarvena. Sätta en prick liksom i kanten. Men det behövde jag inte göra på den här, så det gick väldigt smidigt.
Du var lite utvilad. Men man ser ju skillnad. Mitt mönster ser ju lite plattare ut än vad ditt gör. För att den där aviga du har i mittlinjen där, de gör ju att själva bladen står ju liksom upp på ett annat sätt. Medan mina är mer som en jämn yta. Ja. Men det är ju lite kul ändå. Det är lite kul att upptäcka sådana saker. Ja, precis. Ja, den var väldigt, väldigt fin. Så det blir kul att lägga till den. Kanoners. Ja. Har du lagt upp jul i rutan? Jajamän. Härligt. Jag har lagt upp två till och med. Jajamän. Därför att den första blev inte som den skulle. För jag gjorde det här mellanvarvet gjorde jag på med aviga masker från rätsidan. Man stickar ju det varvet från avsidan och jag stickade räta masker från avsidan. Så att det ser inte ut som den där flätningen gör. Nej, just det. Och så. Men det blev en ruta av det också. Det är desto mindre fin. Men vet du, nu ser jag någonting när jag håller upp den här. Nu ser jag att den här biten är garnet tjockare och den här biten är garnet tunnare. Ser du det? Att det liksom är markant. Och det här är ju samma härva som den förra och sen har jag bara fortsatt. Det är ju inte så att jag har bytt på i mitten där. Men utan vad är det för garn? Det är kantis. Men det var markant. Det syns så bra i motljuset här nu. Precis. Att det är tjockare. Här är det tunnare och här är det tjockare på den där 5 cm. Ja, spännande. Men det ser man ju inte när man bara tittar på den sådär. Nej, det spelar ingen roll. Men jag har faktiskt lagt upp en till också. Sen tog garnet slut, men jag har mera garn. Och den är ju svart, så där ser man ju ingenting. Men där har jag gjort den åt rätt håll då. Så där ser man ju att det blir den där. Så det ser lite så här. Ja, det ser ju verkligen korgflätat ut. Absolut. Och vi ska ju säga kanske, det är ju Amelie Östergården som har gjort den här rutan med löven. Och sen är det Maria Ulltrassel i ett nötskal som har gjort den här. Precis. Och då har vi en kvar. Det är en Maria till då. Ja. Maria stickar. Sticka med Maria. Sticka med Maria heter hennes podd. Just det. Som ju är den som är sist på bollen. Ja, men det var väl en himla tur. Jag har knappt något garn kvar nu. Så Maria, du får gärna göra en som är mest vit och sen lite röd och sen en snutt med grått kan du få in. Då får vi välja färgen som du vill. Ja, men färg 1, 2, 3 då. Nej, men det var ju lite kul att det var en till för att det kändes lite snopet att det snart är slut nästan. Ja, fast ändå har vi hållit på längre än vad vi någonsin trodde från början, tror jag. Oh ja. Vi tänkte väl att men om vi skrapar ihop till ett år så är det ju bra. Liksom. Men det är många, tror jag, som inte orkade fortsätta längre än ett år. Ja. Och gick över på temperaturfilten och allt möjligt annat. Men det här har räckt jättebra för mig. Jag är supernöjd. Jag trodde inte att jag skulle hänga kvar så länge. Det trodde väl inte jag heller. Men det har varit ganska kul. Ja, det har det. Jag har ju blivit väldigt sugen på mer filtar. Supersugen. Så det här har ju väckt någon slags filtbegär. Okej. Då ser vi fram emot det. Ja, det ska ni ju få se. Jag har inte lagt upp något än. Nej. Sen får man väl ta då och börja lägga ut sina rutor och börja kolla. Tänka på montering och så. Det blir spännande. Framåt höst, när höstvindarna börjar vina. Men då får vi väl kika vidare på vad som sitter på stickorna. Ja, jag kan börja med en gammal. Ja, kör du, för jag har bara ett projekt. Ja, jag har ju jättemånga idag. Jag har haft semester nu i nästan 2 veckor, så jag har varit så sysselsatt, kan jag säga. Ja, vad kul. Jag skrev mig en lång lista i telefonen. Nu ska jag bara skriva ner allt som jag vill göra, så här, som är stickrelaterat. Och så får vi se hur mycket jag hinner, men jag har faktiskt hunnit med att göra massor. Roligt. Så att jag blev lite strukturerad. Liksom. Ja, men det här var en gammal från förra året. Som ni inte ser vad det är för någonting nu, men jag får lägga in en bild här. Golden Oak Tank Top. Just. Oj, nu kommer jag ju inte alls ihåg
vem det är som är designer. Men pratade vi inte om den där förra gången? Eller var det för två gånger sedan? Nej, det var bara jag som sa att jag funderade på om jag skulle ha tagit med den eller inte. Ja, men jag får när vi har tittat på den en gång, ja. Efter det att du sa det. Ja, men det gör väl ingenting. Ja, men det är ju jätteintressant den här gången. För jag har ju kommit 7 centimeter högre upp. Ja! Så det vill ni väl se. Jag behöver inte prata så mycket om den här. Och det är garnet, pratar om vad det är för garn? Ja, det är Knitting for Olives Pure Silk. Just det. Kommer inte att kännas på kroppen sen när den är klar. Nej, det är ju jätteskönt. Och, men hur långt ska den vara upp till, eller hur långt tänker du göra den upp till? Ja, typ 37 eller något sånt. Upp till. Jag vet faktiskt inte hur djupt ärmhålet är. Men jag ska kolla så att inte det sitter för djupt ner. Ja, just det. Utan jag vill att det ska gå upp ganska, ja, ganska nära. Det kan ju töja sig lite det där också. Ja, det tror jag nog att jag faktiskt. Nej, men det tar ju en fruktansvärd tid att sticka det här. För det är så tunt garn och så när det stickor 3. Mm. Och jag brukar ju tycka att det är rätt okej. Och sticka så här tungt, men det här tar ju forever. Men sidengarnerna är ju de där som är lite sträva. De tar ju lite tid. Tar liksom, ja, emot det när man drar igen, liksom när man, nej, när man drar igenom garnet så fäster det i mask. Alltså det kärvar lite. Ja, det kärvar lite grann. Det är väl där jag känner att det är inte riktigt. Det är inte superkul. Jag får Och det är ju det här liksom borettsidenet, eller vad man ska säga. Ja. Det är ju inte den längsta fibern, utan det är ju de kortare silkesfibrerna som gör att det blir det här lite torra. Lite. Ja, det är ju inte blankt, nej, överhuvudtaget, eftersom det är inga långa fibrer alls. Precis. Det är bara de här korta. Ja, men den får ni se när den är klar nästa gång. Yeah. Ta en till du. Nu har så mycket påsar här som förs. Jättemycket påsar. Och så tar du ändå en annan påse. Ja, men det tar alla i turordning. Jag kommer ihåg att jag gjorde en tröja för ett tag sedan. En grå som jag kallar för Baltic Sea. Jag har lagt upp en till som. För att jag har skrivit mönstret nu. Det är äntligen klart. Och det håller på och går igenom tech editing. Just det. Och nu lägger jag upp en till. För jag tänker att jag vill. Vad är det för garn är där då? Det här är Gjällholts hundverksgarn. Det är 200 meter på 100 gram. Det är precis samma garn som Yllets Gotlands. Nej, vad heter det? Ullgarn extra 2. Ullgarn extra, just det. Eller jag ska inte svära på att det är exakt samma proportioner, Merino och Gotland. Men det känns precis likadant. Så jag köper det. Jag hade en tröjmängd hemma som jag köpte på syhantverksfestivalen när du och jag var där senast. Det var väl förra hösten, tror jag. Och där stickar du på tre stickor. Ja, jag har köpt mig ett set av Lantern Moon. Vi fick ju en sticka från Edna för ett tag sedan som jag råkade bryta av. Jag fick lära mig då att jag ska inte sticka alltså vantar eller sockor eller någonting sånt som är lite tät stickfasthet med trästickor, för jag bryter av dem. Men en tröja så här går ganska bra. Jag får faktiskt tänka på när jag liksom föser runt garnet, då är det i det momentet som jag håller i stickan på något vis. Ja, så att det kan liksom bli en böj. Ja, jag bryter av det liksom i handen. Ja, får man känna lite. Just det var det där man. Ja, det var ju det man så alltså, 2 aviga, 2 räta typ. Ja, dubbelmåstickning. Ja, det är 2 aviga. Ja. I 2 varv. Ja. Så jag vrider den i sår. Men skulle man kunna sticka det här i svensk ull? Det skulle man säkert kunna göra. Jag har ju x antal vinröda. Mm. Som jag skulle vilja ha någon struktur. Ja. Tröja. Och visst, det här är en drop shoulder tröja nerifrån och upp. Ja, ja. Och ja, helt rak är den ju. Jag har inte gjort några intagningar under ärmen. Så som det ser ut just nu i alla fall. Jag håller på
diskutera med min täckare utan faktiskt hur man ska göra det bäst. Men jag kan säga det att jag har faktiskt skrivit ett helt avsnitt i det mönstret om storleksanpassning. Hur man ska tänka om man vill förändra måtten i tröjan. Så det hoppas jag att man ska kunna bli en hjälp om man vill. Jag tänker att man ska kunna titta på skissen på tröjan, mäta sig själv, se om jag behöver förändra någonting. Vill jag ha en längre längd på hela tröjan? Vill jag ha längre bål? Vill jag ha bredare ärm, så här en drop shoulder, så får du ju längden på ok, höjden på oket är ju samma som bredden på ärmen. I princip, sen sluttar jag axeln upp lite grann. Allt det där går ju att förändra. Jag tänker att jag hör så ofta att åh, den här tröjan blev inte bra, den passar inte mig. Men vi har ju makten själva. Att när man sitter och faktiskt tillverkar figurer, man tillverkar materialet. Man har kroppen, i alla fall när man ska sticka till sig själv, så har man ju den möjligheten att faktiskt mäta. Mätt. Hur stor omkrets har du? Hur stor omkrets har du runt halsen? Hur vill du att tröjan ska sitta på dig? Den makten har ju alla. Och sen kan jag ju förstå att det är inte alla designers som faktiskt skriver ut alla mått på tröjan. Eller plagget. Men jag tänker att jag vill göra det. Så att man kan förändra det man känner att man vill förändra. Om man vill förändra någonting. Så att jag ska se nu om det är några som vill teststicka. Så får ni jättegärna höra av er. För den kommer att gå ut på teststickning ganska snart. Och jag tänker att jag vill jättegärna ha feedback på det tänket. Att man får en liten lektion. Vilket innebär att man, även om man teststickar, så kan man göra en ändring. Ja. För annars är det ju så att man ska ju inte göra det på en teststickning. För då ska man ju testa mönstret i sin helhet. Ja, inte i alla fall. Jag brukar faktiskt tillåta om man behöver ha en längre ärm till exempel. Ja. Då tillåter jo, men så jag. Är det. Längd ska ju passa en. Ja. Men inte designmässiga förändringar tillåter jag inte. För jag har gått på pumpen några gånger. Nej, men det är ju det som är grunden i en teststickning är ju faktiskt det. Att man ska ju teststicka det som designen har skrivit ner och tänkt sig från början. Och se om det funkar så för alla. Precis. Sen när man har mönstret, om man har köpt det eller man har gjort sin teststickning, då kan man ju börja laborera i vanliga fall. Absolut. Och det är ju verkligen det som jag vill uppnå när teststickningsfasen är över. Att stickar man efter mina mönster, titta på vilka mått. Jag anger ju ganska, och jag har gjort det hela tiden, ganska många mått. Du har halsomkretsen, du har ärmvidden eller bredden, du har längden på bålen, längden på oket. Mät dig själv. Hur vill du att tröjan ska sitta? Det kan ju vara så att man föredrar olika saker. Man kanske vill ha mycket vidd under där. Man kanske vill ha mycket rymd i oket. Man kanske vill ha en tätt sittande krage eller en vidare krage. Men vi har ju verkligen makten att förändra det själva. Så jag skulle verkligen önska att fler såg det på det viset. Att man får ett mönster, man har designers uträkningar att utgå ifrån. Och sen gör man det plagg som man vill ha, helt enkelt. Och det innebär ju att man måste mäta sig själv. Det innebär ju kanske att man måste mellanblocka plagget. Det innebär ju framför allt att man måste göra en provlapp. Och se så att man har rätt stickfasthet. För får du en annan stickfasthet än vad designern har skrivit mönstret för. Ja, men då får du ett annat plagg än mönstret. Så det är några parametrar att hålla i minnet, men jag tänker det är så synd när man ägnar så mycket tid åt att göra ett plagg. Då ska man ju bli nöjd med det, helt klart. Ja, men det ser vi ju ganska ofta att det repas här och där på Instagram och lite överallt och man pratar om det och så. Att det blev inte som jag tänkt mig och så, just med den liksom. Ja, och ofta kan det ju bero på att du använder oftast inte samma garn heller som mönstret är skrivet för. Använder du ett annat garn, du har kanske lite annat handlag. Återigen med stickfasthet. Och
får, sticker du en tröja i bomullsgarn som är skrivet för ullgarn, ja, då kanske du får en halsringning som töjer sig. Och då kanske man kan göra något åt det. Mm. Det finns ju till exempel, man kan sticka den lite tätare, man kan använda en mindre sticka. Man kan sno i en resårtråd. Man kan skippa lägga upp resåren om man sticker uppifrån, utan lägga upp under resåren, sticka fast resårkanten efteråt. Det bidrar ju till att det är mer stabilitet. Ja, plus att man också då kan laborera om man vill minska in den, alltså tajta till den lite, eller man, för det ser man ju hur vid den är då, på det, som den här då, som ju stickas utan resårkant uppifrån och ner. Och sen plockar man upp, beroende på hur tätt man då plockar upp, så blir den ju vid. Ja, det kan jag bara säga som en parentes här, att i bak, nacken, där har jag tyckt att den har blivit liksom lite vid i resåren. Så där har jag också, annars har jag ju, för det är en ganska bra bit som är i bak i nacken som är alldeles rak och som ju är maskerna som man ju la upp från början. Men då plockar jag ju upp samma där som jag har gjort i övrigt. På den här plockar jag tre och så hoppar jag över en. Och det har jag gjort även på bak i maskorna, liksom, att jag hoppar över en maska. Och det blir mycket bättre. Det funkar jättebra på mig då. Ja. Och då kan man ju lära sig det utav, genom att vänta med resåren. Precis. Ja. Det så finns det ju... finns mycket att lära sig. Ja. Sen är det så, det vet vi också, att ibland så vill man ju bara köra och inte orka tänka själv. Ja. Och visst, varsågod, men resultatet blir ju därefter. Ja, och det är så tråkigt om jag ska säga, för att en designer kan ju bara skriva ett mönster. Mm. Det mönstret kommer inte att passa alla människor. Nej. Alltså, vi ser så väldigt olika ut allihopa. Det går inte. Jag utgår från en generell måttabell som är så bra måttabell som jag har kunnat hitta. Det finns ju några olika, men jag har kommit fram till en som jag utgår ifrån. Och mer kan inte jag göra, mer än att skriva det här avsnittet som jag har gjort nu om hur du kan ta mitt mönster och förändra proportionerna i det efter dig själv. Mer än så kan inte jag göra. Sen har du makten själv. Ja. Och tur är det. Ja, men det är underbart att man har lite till över så får man bestämma själv. Ja, men visst. Om man vill. För det är ju så. Och där är ju jag då lite, jag är ju lite sådär att när många stickar samma mönster som man ser dyker upp, då blir jag avtänd. Då vill jag göra något eget. Som ni har märkt, jag stickar ju ganska mycket liksom efter eget huvud. Och det är ju också för att nej, men nu har jag sett den här så ofta, så nu tycker inte jag att jag vill ha den modellen. Då gör jag något annat istället. Mm. Ja, men det är ju så fint att man, det har ju jag gjort många gånger också, att man tar steget ifrån att slaviskt följa ett mönster från A till Ö. Att man kan använda sig utav delar utav det. Du kan använda det utav maskor för halsringningen till exempel, eller hur många maskor behöver jag då för bystvidden, och hur många maskor för ärmvidden. Jag får ofta förändra ärmvidden för att de flesta mönster har ju betydligt smalare ärmar än vad jag faktiskt brukar skriva för. Jag har ju själv lite muskler, som Stina brukar säga. Det är muskler här under någonstans. Men jag tycker, alltså det är en ganska lätt sak att förändra egentligen, om du inte behöver förändra väldigt mycket för att det åt ena eller andra hållet. Och har man då smalare ärmar, då får man ju tänka på det och inte öka så mycket om man stickar uppifrån. Man kanske inte behöver lägga upp så många här under då, när man, för det hjälper ju till att bredda ärmhålet. Ja, jag skulle verkligen vilja att man förstod hur ett plagg är uppbyggt, så att man faktiskt, så att man ser de här tillfällena. I en raglan till exempel så bygger ju de maskor som du ökar här på ärmsidan, de bygger ju ärmens bredd sen. Och som du säger, maskorna under armen som man lägger upp. Om du tycker att det räcker med de maskor du har här redan, så ja, man behöver inte lägga upp några under armen. Och så får man ha lite koll på så att det inte blir en dragning här.
för att det blir för, när man liksom drar ihop det. Ja. Så. Att det är så. Men det här, Anneli, låter ju som en jättebra workshop till nästa hemsticka till Valköping. Oh! Jag har ett år på det ungefär och utarbetar det. Va? Vad säger ni? Ska inte det vara kul? Oj. Ja, det skulle vara jätteroligt. Ska vi gå vidare innan batteriet tar slut? Ja, eller vill du att vi ska... Nu lämnar vi den här. Vi kan fortsätta prata. Det är jättekul. Ja, det är så intressant med storleks... Ja, det har ju jag jobbat med i hela mitt liv. Exakt. Så att det är ju kul att det är någon annan som är lite frälst på det också. Ja, men det är ju liksom grunden i... Ja, det är det. Ja, men då kan vi ta någonting annat. Mm. Jag har ju testat på någonting nytt, Stine. Ja! Det här är sommaren där jag lever ut alla mina drömmar. Check på listan. Check! Jag har börjat kroka. Semi. Mm. Eller tunisisk virkning, som man väl också kan säga. En liten disktrasa bara. Är det här också för att man ska slippa ha den långa pinnen? Det är också Lantern Moon. Precis. Ja, exakt. Det här kabeln och den här är från Lantern Moon. Jag köpte ett set från Mayflower faktiskt, som har etablerat sig i Sverige nu. Själva virknålen är en Knit Pro. Men kunde du sätta på den? Ja, för det är samma bolag, fast det är olika märken. Ja, just det. Så det är samma gänge, äntligen något. Ja, och alltså Lantern Moons, den här kabeln är jättebra. Lika det är också en plastöverdragen metall kabel. Och den är så här, precis som Shire Goose, lite smalare. Just, tunnare. Till och med. Mm. Så att jag är väldigt nöjd. Jo, men jag tänkte att jag skulle lära mig kroka, och det är Maddes fel i ett varv till med virkfröken. Nittan, nitt och virkfröken. Tack för det, Madde. Det är även vår gamla stallkompis Susans fel. Ja, just det. Hon visade mig en gång för jättelänge sedan hur hon hade krokat ett par halvvantar som hon hade i stallet. Och jag blev så fascinerad över strukturen. Mm. Sen dess har jag tänkt på de halvvantarna. Det blir som en slätare struktur än... En virkning. Ja. Smidigare på något vis. Ja, det är det ju. Det är ett mer stabilt tyg än stickat. Mm. Men det är smidigare än virkat. Så det här var jätteroligt. Och Madde är ju igång och virkar ett helt linne. Just det. Det såg jättefint ut. Ja, det är, och snygga definitioner med minskningar. Ja, jättefint. Ja. Ja, men vad kul att se fram emot det då. Mm. Utvecklingen. Jajamän. Det här är vad heter det nu då? Fibra Natura Bamboo Jazz. Mm. Bamboo bomull. Mm. Trevligt garn. Det är lite så här shine i det. Men så ser det. Ja, men bambu kan ju vara lite glansig faktiskt. Ja. Ska jag ta fram mitt enda pågående för tillfälle, förutom rutan då, men den är ju snart klar, den andra också. Ja, man har ju några såna här finhärvor, ni vet, som ligger väldigt länge. Och så, ja, men ska jag inte ta och göra? Nej, jag gör det sen. Mm. Men den här härvan, den blev inte liggande så länge, för den köpte jag på Hemstickat i Valköping just, utav fru Kjellman, Helena. Mm. Oj, då har jag trasslat in mig i stickarna här. Så att det här är månadens sticksocka på stickorna. Nice. Det är ju då det här ljusa garnet som heter, färgen heter Duchess. Mm. Eller Duchess om man vill, men Duchess säger jag. Gillar det franska uttalet. Mm. Det här är ju vanlig merino nylon. Hon har färgat på, och de blir ju lite slinkiga när man nystar upp dem, så jag brukar dela dem på två sådär ungefär på mitten. Inte sådär jättenoga, men för att inte nystarna ska falla ihop. Mm. Då blev det, om du håller i den där så ser man, nu ser det här nystandet ut så här som jag stickar av. Och det började jag också med att sticka efter mudden med det här. Men när jag tog, och då satt resten kvar på nystvindan. Sen nystade jag upp det också, och då såg det ut så där. Ja.
Och jag hoppas att ni ser skillnaden nu, hur mycket mer färg det är på det här. Med tanke på det som vi har pratat om tidigare, att när inte allting är genomfärgat på båda sidor om härvan, så kan det ju uppstå så här att man får en ljus och en lite mörkare strumpa eller en lite mer mönstrad. Mm. Så jag tog faktiskt av och gjorde en 3-4 cm med den här lite mera. För sen ser man när man tittar inne i den här, så ser man också att det ljusa kommer tillbaka i här. Så att det är mest utav det ljusa, och sen är det ett parti där det är de här mera färgerna. Och då tänker jag, nu sparar jag det här till nästa socka, och sen så får jag bara gjort det här partiet liksom. Ja, där är jag som mest mönstrat där, har jag gjort i det här. Sen bytte jag tillbaka för att jag ville liksom ha... Ja, men det var väl ett smart sätt att hantera det på. Och sen kommer jag fortsätta, på foten spelar det liksom ingen roll, utan det är ju just på skafterna det som syns, som man ju vill att det ska vara. Ja, men det var väl smart. Så det... tyckte jag var lite kul. Sen det mörka där som ju är kanel någonting aktigt. Det har jag färgat själv och stickade ju ett par utav mina ribbade socker förra året utav det, som är jättefina. Och den matchade så bra mönsterfärgerna då i det här. För det finns något här lite brunrött aktigt i det här. Först tänkte jag om jag skulle haft en vinröd, men den där var faktiskt finare till. Eller jag tittade även på en som var lite mer som rost, men den där var bäst. Och jag tror att jag har färgat med, ja, dels en brun förstås, men att det är vinrött i den där, när jag färgade den där från början. Jag ville ha den lite rödbrun, lite kastanjeaktigt. Ja, jättefin ju. Så det, ja. Snyggt. Snyggt! Och väldigt trevligt. Jag har inte stickat i hennes sockgarner. Nej, faktiskt. Det har ju inte jag heller. Jag har ju en fin härva från förra året. Ja, väldigt sköna kommer de här att bli. Ja, gud, det ska jag skriva på min lista. Och det är lite tät tvinnat, ser jag också. Det är liksom, ja, man får snurra mycket för att det ska... Så att, nej, men det var jättebra. Gärna mer. Nice. Fru Fjällmans sockgarner. Ja, så fina. Jag håller ju på att köra lite dubbelt upp här. Ja, hur går det med den, ja? Ja. Hade jag lagt upp den här sist? Ja. Eller, jo. Eller har du och jag, men du och jag har väl inte träffats sen vi spelade in sist? Nej. För jag har ju sett, jo, men du hade det. Och sen när vi pratades vi på telefon senast, så glömde jag fråga hur det hade gått. Jag tänker, det får jag ju se nu när vi ses. Ja, men precis. Jag har kommit i så fall lite längre då. Mm. På min sjal som är var juni månads mönstret i säsongsklubben hos Nordic Knitting Society. Humle Fassi sjal. Den här är inte fassi, den är i rent lin. För att jag tyckte att jag ville ha en sjal i lin. Jag har inte stickat någon sjal i lin alls. Så det tänkte jag, det kan ju vara ett bra del sommarprojekt att sticka i lin och sen ha den på sommaren också. Det blir lite svalt liksom, men lite skydd så över axlarna och så. Man kan ha den ett bra tag sen, det är skönt att ha. Jag har ju vanliga tyghalsdukar, både i lin och jag i sån här glesvävd bomull och sånt. Så det är ju jätteskönt att ha. Uh-huh. Men kommer den där att bli enfärgad på borden också? Eller kommer du... Nej, jag kör på hela vägen ner med det här. Det här är ett lin som jag köpte på auktion när vi var till Kasthall. Just. I fabriksbutiken förra året. Det är samma som jag vävde med till min... Ja, nästan. Det här är nog lite smidigare, tror jag. Ja. Jag tror det var någon varp som jag hade när jag vävde den där löpan som jag visade. Ja. Ja, det ser ganska tunt ut, men det är ganska tjockt, märker man, när man hanterar det och stickar upp det. Ja, och det är ju för att det är liksom ett vävgarn. Ja. De är ju tätare, tvinnade och så, för att det ska vara hållbarheten på ett annat sätt. Precis. Jag stickar på, mönstret är skrivet för sticka 4,5, men jag använder sticka 5 här. Mm. Eller gör jag? Nej, det gör jag inte alls. Jag har tvärtom. Sticka 4. Sorry. För att det inte skulle bli för glest. Ja. Jag blandar ihop med min andra sjal här, för jag har
Akta upp en. Ännu ja, en. Men ta den också. Vazi. En randig. Den har jag inte kommit så långt. Kan hjälpa till att lyfta upp, för jag tyckte det var så fint med den här blek petrol. Ja, visst är det fina färger? Ja, otroligt fint. Den här var jag så sugen på, den här färgen. Jag är helt sjukt galen i den här mintgröna just nu. Jag vill ha allt som är mintgrönt nu. Den här köpte jag ju på, det var två små koner som stod på, kom vi fram till om det var Erikshjälpen i Skene. Också precis. Samma resa när vi var nere och hälsade på Skene. Ja. Som jag nystade upp nu då. Tänkte att det ska jag göra någonting av. Och det visade sig, jag visste ju inte hur tjockt det var, men det här är typ 300 meter på 100 gram. Så då har jag parat ihop det med en vanlig naturvit campus. Mm. Och jättefint. Sen har jag också från Mayflower faktiskt. Så har jag köpt, jag har inte blivit sponsrad. Men du hade ju en väldigt fin matchande projektväska till också. Ja, jag har ju naturligtvis noga tänkt över vilken projektväska jag skulle ha. Ja, tack. Jag har fått lära mig att det där tyget, det mönstrade tyget heter Bauhaus. Det tyckte jag var bra. Det var passande namn. Det är lite Bauhaus-stil på det. Ja, visst. Ja, den är jättefin. Jag köpte brushed suri alpaka. Elba Mayflowers. Hur tunt är det? Det var som mohair silke. Ja. 250 meter faktiskt på 25 gram. Så det är lite tunnare kanske till och med. Mm. Väldigt gosigt. Fint. Så den här stickar jag på sticka 5. För att det här blir ju tjockare och jag kommer ju inte att göra lika många varv tror jag, för då blir den enorm, den här sjalen. Och jag har gjort en randig, jag har inte skrivit några instruktioner för randning i mönstret. Och jag har faktiskt fått göra en liten anpassning i uppläggningen. Om man vill göra en, liksom en snygg start, ja, just det, så att det på randningen. Mm. Så att om man har mönstret till humlefasi och vill göra en randig, så får man gärna höra av sig till mig och så får man veta vilket knep du ska göra för att få det snyggt. Vad bra. Ja. Och det är möjligt att man måste göra någon anpassning nere vid spetsen också. För att det ska bli riktigt fint. Mm. Det kan hända att jag gör ett tillägg till mönstret senare. Om det är många som vill sticka en randig. Men det där var kul. Apropå something fuzzy. Fuzzy. Mjukt och gosigt. Så visade jag ju förra gången när jag spann på slända. Och nu har jag ju tvinnat ihop de här små rara Jämtlands... jag hade ju... Det garn jag visade upp förra avsnittet, det var ju en blandning med en alpakablandning och en ljusgrå Jämtland som kom från Ullspinneriet i Brink alltihopa. Och sen hade jag ju kvar utav det där grå och då... kvinnade jag ihop med det med det här... Jag visade att jag spann det vita... Lamm, Jämtlands lamm. Ja, det var den som man knappt kände att man hade i handen. Precis, så att det där är då en vit tråd Jämtlands lamm och en grå tråd Jämtland. Och det är tvåtrådigt. Vad fick jag? Och det är spunnet då på slända och då blir det ju tunnare. Ja. Och då är det där blev ungefär, ja det där är ju fingering. Så det är ju 417 på 100 gram. Men det där är bara 64 gram. Mm. Är det där. Mm. Men det fyller blir så fylligt och fluffigt. Och jättegosigt. Och helt fantastiskt. Ja. Gud, så att sen det vita då som ju blev över ifrån alltså lammet. Mm. Det blev ett alltså, det är så... Ja, det var stunsigt. Stunsigt. Men jag har spunnit tretrådigt. Jag har spunnit tretrådigt, eller jag har tvinnat det tretrådigt. Och det ser ju ut som ett garn nästan. Det liksom smälter ihop
så himla häftigt. Ja. Det är helt otroligt. Ja, det är, men det är ju verkligen som en gummi. Men sen var det ju väldigt mycket växtmateria i det här ullen. Och den, tyvärr så sitter den ju kvar. Jag har plockat som en galning, men det sitter kvar i när jag spannade också. Jag har plockat innan jag tvinnade, jag har plockat efter och det är massor kvar. Mm. Och jag förstår det, för det är ju som sitter som fastklistrat i ullen. Det, ja. Det, ni vet, som kardborren när det fastnar, men det här är inte kardborre utan det är vanlig växtmateria, gräs och sånt. Men det blir liksom alldeles inne i den här fina, tunnfibriga ullen, och sen när man ska plocka bort det så tycker man halva tråden följer med. Det är känsligt att karda sån här finfibrig ull också, men jag förstår ju att man inte vill karda bort det liksom. Nej, det går ju nästan inte när det äter sig in så där i fibrerna. Men du frågade ju förra gången om vad är det inte några korta, och det är det ju i. Men det syntes knappt, men de kom fram när man spann det. Mm. Och då kunde man ju bara lyfta bort dem om det var såna här små näpps. Men de var väldigt fina och inte alls så där hoptussade som de blir i en vanlig kard. Nej, för jag vet verkligen, när jag nyss hade köpt kardmaskinen så stod man ju och vevade och man märkte att man kan inte karda för mycket, för att då blir det. Nej, eller man kan karda för mycket. Ja, för alltså, det är man ska bra. Inte karda för mycket. Så. Så att man får, är det finfibrig ull, då får man vara väldigt försiktig. Ja. Men det här är ju så fint där det är. Ja. Alltså jag är inte superduper förtjust i garn som är så här Barber Pole. Nej, ja, precis. Men jag har börjat bli det faktiskt mer och mer med åren. Men det här ljusgrå och vita blev ju otroligt fint. Och det är ju inte, det är ju ett melerat, det är ju en tråd av varje färg. Det är ju inte... Nej, där jag kanske vänder mig mot det så här svart och mörkrött ihop. Och typ så. Det blir för mycket raggsocka. Ja, men precis. Men till raggsockan det blir. Ja. Däremot så har det ju blivit min grej då att göra de här melerade, för jag bara älskar att göra melerat. Ja. Framförallt de här flerfärgade flätorna, handfärgade som är så fina i sig också och som kan bli ett jättefint garn om man tittar då typ på Kia som ju stickar så mycket utav det som hon gör. Men jag köpte ju också utav det där Fenix. Köpte jag när de var här och sen tvinnade jag ihop det med mörkbrun fin ull. Och det här är ju guld. Det här är guld. Gud, alltså. Så fint. Det här är så vackert så inte klokt. Och det blir ju ett lugn över garnet när det då har en nerfärgad. Hur många olika? Det ser man nästan inte först. Det får man granska lite så man ser hur många olika färger det är. Ja. Och det är ju allt ifrån guldgult till gröngult, alltså oliv, och sen är det någon lite rosaaktig och sen blir det åt lila. Och då gillar ju jag då inte pasteller, utan jag vill ju ha de där lite mörkare, murrigare uttrycken. Mm. Och då tyckte jag att det här blev så fint. Mm. Så att jag har lite kvar som jag faktiskt spinner på just nu här under Tordeflis. Nice. Det här är spunnet nu. Alla de här härvorna är spunna före Tordeflis. Det vill säga för att rensa sländer och spolar och sånt. Ja. Mm. Så att, sen har jag tagit nya tag. Men du har ju satt igång. Jag har satt igång. Med hull och hår. Jag att jag hade en spindel. Jag har också rensat en spole. Eller, jag har både rensat en stol och spunnit upp det som var kvar utav bäckehästen som jag köpte just av Emma Garnbyrån förra året. Och jag använde ju det till att tvinna ihop med mitt kalendergarn som vi spann förra året var det väl. Så att jag har ju ett garn som är typ lite sådär med massa olika färger i. Det blir fler färger i. Och så, men tar ju ner det lite grann med det här grå då. Och sen så fick jag ju över utav det grå och tänkte att det ska jag använda till att göra en kant på en sjal, tycker jag.
använde. Alltså sticka en sjal i kalendergarnet och så göra kanten i den här. Så det var jag ganska nöjd med att jag fick klart nu faktiskt. Mm. Det var jättefint. Jag känner. Men är det också merino silke? Ja. Eller, men det, för det sa inte jag, för det här är väl Brofäslester och silke tror jag i den här, nej merino har jag skrivit, merino silke och sen var det ju fin, finullen är från Oddebora och den andra är ju ifrån Barnbyrån. Jag tror det är merino silke. Kändes väldigt merino. Ja, det var skönt att få klar. Det är en vacker grå färg också. Ja, men det var ju för att Kia hade en sån här härva hängande när vi var hemma hos henne. Just det. Hon hade ju flera stycken. Och då fanns det kvar när vi kom till hemma sen. Ja, jag högg väl den snabbt som ögat. Alltså, och Maria och jag, vi slogs ju nästan om några härvor. Nej då. Men den här köpte jag också. Utan ja. Emma. En liksom art bat. Kan man väl säga, va? Jag brukar ju inte spinna sånt här. Jag tror ju att jag faktiskt aldrig har spunnit något sånt här. Men så att jag har, alltså det här är en blandning, salig blandning. Det är olika typer av ull. Jag tror väl kanske att det är mycket fin ull i. Och sen är det lite glitter och det var lite hej och hå. Massor med olika färger. Så att den här har jag liksom, jag har slarvspunnit den. Jag försökte spinna det. Fick en thin. Det blev väl mest bara slarvigt, tror jag. Så. Slarvigt? Ja, det är för sig. Och sen har jag spunnit lite finull, vit finull från Bovens ullspinneri. Som jag har tvinnat det med. Mm. Den här är fortfarande blöt. Så att den ser lite matt ut. Jag tvättade upp den i morse faktiskt. Så det luktar om. Ja, det luktar våt ull här. Mm. Ja, vad skulle jag säga. Jo, men jag tvinnade den med vitt, för att det är ganska mycket vitt i den. Sen märkte jag när jag spann att det vita liksom försvann in i. Så att jag ville, genom att tvinna den med vitt så har jag liksom behållit uttrycket i. Precis. I den där batten. Mm. Så det tyckte jag väl var ganska smart. Och det här vet jag inte riktigt vad det ska bli. Det kanske blir en sjal. Det blir 200 gram då. För det var 100 gram i den där och 100 gram finull. Den ligger tillbaka fibren. Strör det fibrer omkring det. Ja, men det blir ju jättekul. Ja, som sagt, den är ju väldigt blöt. Så att det kommer ju bli spänstigare sen när den torkar ordentligt. Den känns liksom lite slak här nu, men... Men ja, den är, jag tycker egentligen inte att det är så fint. Men det gick ju liksom inte att spinna den där batten på något annat sätt. Jag var tvungen att liksom låta klumpar av ull följa med. För att annars skulle jag fått sitta i all evighet och kanske inte skulle behövt karda om den. Då hade jag ju liksom förlorat vitsen med den där. Ja, och det där är ju Emmas grej, kan man väl säga. För hon spinner ju jättemycket sådana vackra. Det har vi ju sett på de avsnitten när hon och Kia sitter och pratar om livet. Visst. Och om ullen och men barnet. Hon är ju duktig på det viset att hon faktiskt krämar på lite. Mm. Jag tyckte att jag krämade på med att bara släppa igenom ull, alltså lite lagom sådär. Nej, men det ser mest bara slarvigt ut. Ja, men det kan bli jättefint när du sätter en sticka i det. Ja, jag tänker det också. För det är inte säkert att du behöver ha en så grov sticka till det där, utan du kanske har en lite tunnare, för då kommer de ju verkligen att poppa ut de här lite tjockare partierna. Ja, det är sant. Det tror jag kan bli jätte. Ja, och att det blir lite struktur i det, för nu är det liksom bara random. Mm. Ja, men det var väldigt fina färger. Ja! Superfina färger. Superfint. Så att, nu har jag ena halvan av den där batten kvar. Och sen ska jag ge mig på lite Corridale som jag hade. Mm. Som jag hittade och som hade en liten tugga på sig. Så att, jag måste spinna upp den så inte den blir uppäten. Men tänker du att det var något litet djur eller har ni haft när ni har ju katt för 17? Ja, nej, han ska väl inte gnaga på. Men du såg inga larver eller något sånt där? Nej. Ja, de hade krupit vidare. De hade krupit vidare, okej.
Och det var inget annat i samma påse. Eller jag har ryddat igenom mitt garnförråd faktiskt. Och för att, ja, man behöver liksom rufsa runt lite ibland. Men jag har inte hittat någonting mer. Nej. Så det är nog ingen fara. Det finns ju liksom, man kommer inte undan sådana där små kryp som är överallt. Ja, jag har visat allt vad jag har visat. Jag tror att jag har pratat om det som jag vill prata. Vi har ju inte några jättestörre utsvävningar inplanerade. Mer än att vi efter vi har stängt av kameran nu åker till på Stickis hos Tina. Tina ska. Det var länge sedan, det var jättelänge sedan. Ja, det var faktiskt väldigt länge sedan. Mm. Det blir kul. Så det ska vi göra. Ja. Ja, men annars så får ni väl ta det lugnt nu i sommarvädret och passa på att sticka när det regnar. Och... Det är många som lägger upp att de åker omkring och är på olika ställen och mycket fina kurser. Alla åker på fina kurser. Jättekul att se vad ni håller på med och var ni är någonstans. Väldigt spännande. Så fortsätt med det. Ja, absolut. Ja, men vi ses i augusti då någon gång. Ja, det gör vi. Ha det bra. Hej då. Hej då.